Nu ska vi titta på hur bråk och decimaltal hör ihop. För man kan nämligen skriva bråk som decimaltal och tvärtom. Vi ska titta på det. Här har vi 10 stycken stavar som jag har lagt upp i olika färger. Om det här står för det hela så skulle vi kunna säga att den delen som är blå är 2/10. Så här skriver vi. Det som är blått är 2/10. Vi kan också skriva det som ett decimaltal. Och då skriver vi 0,2. Och anledningen till att vi kan göra så är ju att det talet som kommer närmast efter decimalen står ju för tiondelar. Och det var just tiondelar vi hade att göra med här. Och eftersom det är 2 stycken tiondelar, då är det en tvåa som ska stå på den positionen. Det här vet ni sedan tidigare, det kallas för ental här. Efter decimalen är det tiondelar, fortsätter vi skulle det bli hundradelar, tusendelar och så vidare. Men nu var det alltså tiondelar vi tittade på. Vi ska göra en liknande exempel fast med hundradelar också, ska vi se hur det blir där. Då tittar vi på sådana här. Här har vi en kvadrat som består av 100 stycken små kvadrater. Så varje sån här liten kvadrat är en hundradel av hela kvadraten. Och om jag gör då så här att jag har markerat en del av de här med rött, satt dit små röda pluppar. Och då om vi räknar så ser vi att det är 8 stycken röda. Så det är 8 av 100 som är röda. Och ska vi skriva nu då hur stor andel som är röda med ett bråk, så skriver vi alltså så här. 8/100. Det är den delen som är rött på den här. Och vill vi då skriva det som ett decimaltal, ja, då blir det 0, och sen kommer vi ju till första positionen här, sa vi var tiondelar, men det finns inga tiondelar här. Så det blir 0 där. Men sen kommer hundradelarna och det är 8. Så 8/100 är samma sak som 0,08. Eftersom den här positionen, andra siffran efter decimalen, alltid står för hundradelar. Vi krånglar till det lite och sätter dit några till sådana här röda pluppar. Vi hade 8 från början, jag satte dit 2 till. Vi fortsätter lite. Så nu är vi 10, 11, 12. Vi kan nöja oss så. 12 stycken pluppar. Då har vi alltså 1/200. Så ska vi försöka skriva det. Det är ju lätt att skriva det som ett bråk. 1/200. Men om vi skriver det som ett decimaltal nu, då blir det så här. 0,12. För att 1/200, de här två är ju hundradelar, men de här 10 är ju faktiskt 10 stycken hundradelar. Det är ju faktiskt en tiondel. Det kan vi se att det här, det finns 10, skulle kunna göra 10 stycken sådana här rader på hela. Så att det här står ju för en tiondel och det är därför det blir en tiondel där. Så att det är inte, man tänker att det skulle bli 0,012 för att 12 skulle börja där. Utan den här ettan står för att det är en tiondel och det är den där tiondelen. Det kan vara lite bökigt att förstå, men efter att ha jobbat ett antal uppgifter här och kommit in i det så tror jag att det kommer gå lättare. Skulle vi vilja fortsätta så här kan vi bygga på. Vi tar några till. Det var en 13:e, 14:e och en 15:e röd här. Ska vi skriva den så blir det ju då, vi börjar som ett bråk. 15/100. Och ska vi då göra det som ett decimaltal så blir det 0,15. Och då ser vi också att den här ettan står ju för att det är faktiskt en tiondel här. Det är därför det blir en etta där.